takt utan att det rinner iväg. Precis som jag då. Precis som i galoppen här, va? Här. Lite grann här också att man inte bara drar in den och stänger av i det här läget. Utan lite känslan av, ja, hon får bli lite högre i framdelen. Lite lägre i bakdelen istället. Ja, vänta rätt. Vänta tills hon är frustat klart färdigt. Ja, bra. Lätt kontakt. Just det. Ja, det är bra, eller? Ja, lite till. Och vill hon bli stark och dyka så lyft fram henne på innertygen och säg nej. Ja, rätt. Lite rakare. Ja. Nej. Det är lätt och fin här. Lätt i sin framdel. Ihop med händerna lite. Ja, precis. Händerna framför dig, in på bollen. Bra, Ellen.